transported. Buren. Van Basten. Goed! Oh, wat een goal! Wat een goal! Jongen, jongen, wat een doelpunt! Men att det där var väl ingenting. Hallenius. Och vad bra av Linus Hallenius. Kan han skjuta där? Och det gör han! Vilket mål! Linus Hallenius har gjort det snyggaste målet i Superettan den här säsongen. Och det finns ingen som kommer att slå det. Jag lovar. Marco van Basten slängde i väggen. Titta, han är tagningen. Bollen över. Och vad nu träffen! Dwayne Miller utan möjlighet. Det där är årets mål, mina damer och herrar.